första två dagarna så slog jag ut tänderna bland annat. Min kalaskinkoff. Så jag tappade nästan alla tänderna. Du visste aldrig att när de öppnade dörren så kommer de med pistol i handen eller kommer de med en bit bröd till dig. De som hade lite pengar, de klarade livhanken och de som inte hade, de blev skjutna. Det du känner är väl ungefär som du tänker dig, att blodet bara forsar ur kroppen på dig. Det blir tomt. Det blir helt tomt. Första, andra, tredje gången, då tog det alltså. Det tog det så hårt på mig så att jag var fullständigt knäckt. Men sen efter fjärde, femte gången, då liksom hade jag kommit till det stadiet att skit är samma, hoppas de träffar mig. Det var skönare. De krokade upp mitt tandfängsel. Så jag liksom satt fast i väggen. Va? Sen tog de bort ögonbinden. Så jag skulle kunna se. Och sen tog de fram pistolen.